Här sitter jag och min lilla vovve på ett helt fantastiskt ställe. Och här kryllar av tranbär. Hit åker vi, eller går vi, varenda höst. Oj, får den här av. Och plockar tranbär. Och odon. Kråkbär finns också, men det brukar vi inte plocka. De här, förstår ni, de innehåller ett ämne som förhindrar att bakterier fastnar i urinvägar och blåsa. Så de är superduper mot urinvägsinfektion. Men det finns mycket tranbärsjuicer att köpa på affärerna. Men det innehåller så förbålt mycket socker. Och de här bakterierna som vi får i oss när vi får urinvägsinfektion, de älskar socker. Så det gör varken från eller till att dricka de juicerna när man har urinvägsinfektion. Jag vet inte hur det är idag på hemtjänsten, men när jag jobbade på hemtjänsten för typ 100 år sedan, då serverade vi sån köpt sockrad tranbärsjuice till damerna som hade urinvägsinfektion. Och det hjälpte aldrig. Så jag vet inte varför man var så envis med det. Det absolut bästa sättet att få i sig när man har urinvägsinfektion, det är helt enkelt ta tranbär som du redan har plockat och har i frysen, eller som du har köpt i frysdisken på ICA eller Coop, och mixa dem i en mixer och blanda ut med vatten så att det blir drickvänligt, alltså konsistensmässigt. Och sen får du helt enkelt dricka. Det är jättesurt, men det hjälper dig. Du får se det som medicin. Det ska inte vara gott. Medicin är väl inte gott, eller? Så är det. Tranbär är jättebra mot urinvägsinfektion. Men inte de varianterna som innehåller socker. Sen finns det tranbärsjuicer som är bra, som är färdiga och som man kan köpa, som är bra mot urinvägsinfektion, för de innehåller inte socker. Så det finns också. Det gäller bara att veta. Det gäller att läsa på innehållsförteckningen. Men tranbär, hörni, det är ett riktigt superbär. Nu ska jag plocka. Hej då!